så kan du skicka en signal från denna via nätet när du sitter hemma, för du vet att du ska vara i båten om 2 timmar. Starta värmaren, klick, så är värmaren igång. Eller kylen. Ja, vi har också med oss Globalinken som vi pratade om. Vi ser ju den. Den kommer med lite kablar och lite kontakter. Den kan vi kolla. Här har vi den. Den är ju ganska tydlig vad man kopplar in vad här. Den har ju 2 direktportar, så du kan ju koppla in både smartskjunten och MPPT i den här om du vill. Men den kan även ta emot signaler från 10 enheter via blåtand. Så man är inte begränsad av 2 uttag här, utan det går att... Nej, precis. Så det blir upp till 12 enheter. Mm. Och då kan du även använda, alltså du kan ha andra temperatursensorer som pratar blåtand. Och många av våra produkter som sagt. Och det kommer nya produkter hela tiden som blir kompatibla med Globalinken. Men den här kommunicerar ju via mobilnätet då. Ja, precis. LTE. Och hur fungerar det med abonnemang och simkort och sådana här grejer? Den här kommer för programmerad med 5 års betalt simkort. Så det ingår i priset? När det ja, det ingår i priset. Det ingår 5 år. Sen kan man, om man vill, så kan man lossa de här 4 skruvarna, så kan man byta simkort i den. Efter de här 5 åren, om man inte känner för att förnya det, så kan man byta ut kortet. Okay. Eller om du skulle ligga på ett ställe som är extremt dålig mottagning för just det här kortet, så kan du byta ut det. Jag vet nog ingen som har behövt byta ut det ännu, men ofta räcker det ifall det är lite dålig mottagning att man kan montera en extern antenn om man vill. Vi valde att montera Globalinken ganska centralt mellan MPPT och shunten. Lite närmare shunten, för då ska vi köra shunten via kabel, tänkte vi. Och så låter vi MPPT som sitter en bit bort, lite krångligare kabeldragning dit. Så låter vi den kommunicera med Globalinken via blåtan. Sen har vi ju, det sitter ett relä i den här också, som skulle vilja koppla denna till att starta din typ EB-spräckarvärmare. Så kan du skicka en signal från denna via nätet när du sitter hemma, för du vet att du ska vara i båten om 2 timmar. Starta värmaren, klick, så är värmaren igång. Eller kylen. Och sen finns det digitala ingångar. Du kan koppla lite vad som helst där, om du vill ha en vattennivåmätare. Om du vill veta om båten börjar ta in vatten, så kan du få en signal på det. En magnetkontakt till en dörr, eller ja, lite vad som helst. Är det här någonting då man ställer in i på er hemsida då, när man loggar in för att kolla den här? Du ställer in det i appen. Okay. Ja, du gör konfigureringarna i appen. Och sen får du ut all den informationen på hemsidan då. Ja, precis. Amen. All right.